Ja, Karim, 2-0 mot Elfsborg, vad ska vi säga? Väldigt tråkigt faktiskt. De får in 1-0 och sen får vi en straff efter 5 minuter. Jag ska ta den, lägger den lågt, hårt till höger, men jag tycker målvakten är en bra räddning och vi har en vändpunkt där vi verkligen kan vända på matchen. Vi vinner ett ganska bra stim då, känns det som. Men tyvärr så sitter den inte den här gången. Men det är inget att gå och dräpa sig över, utan det är bara att komma igen ännu starkare. Och sen får de in 2-0 där i andra halvlek och vi har ganska svårt att få tag på dem i spelet allmänt. Så vi måste nog kolla lite på bilden efteråt och se vad vi kanske borde ha gjort bättre. Men jag tycker vi ändå skapar väldigt mycket chanser. Deras mål är en bra match idag. Så tråkigt, men vi jobbar vidare. Är det lätt att det sätter sig det här nu att man har torskat 2 raka mot viktiga toppkonkurrenter? Absolut inte. Vi är starka både mentalt och fotbollsmässigt. Vi är i en bra form och så länge vi jobbar på vår spelidé och vårt sätt att spela så kommer vi ta poäng. Du fick väldigt mycket beröm på presskonferensen idag om motståndare och tränare. Vad tyckte du själv om din insats? Insatsen är väldigt, väldigt bra. Lite tråkigt att man inte fick göra mål, det är väl det enda lite. Men annars känns det som en väldigt bra match från min egna del. Men samtidigt så är det en lagsport och vi förlorar tillsammans och vi vinner tillsammans. Så det är väldigt tråkigt att vi inte vann idag.